Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice. Vi kom från New York igår. Och där bor ni tydligen nu, vad jag har förstått. Eller? Ja, typ. Alltså vi bor där nu. Ja. Eller vi är baserade där, men vi, alltså, vi har rest väldigt mycket. Mm. Hur mycket hänger ni där då, skulle ni säga? Minst en vecka i månaden. Minst en vecka i månaden? Ja, men det är där vi är mest. Och när vi är där så är det liksom kaosjobb. Och då, men om du, en vecka i månaden och det är det ni är mest, då är ni ingenstans mycket alls. Exakt. En vecka sammanlagt, så ibland så blir det 2 dagar, så drar man någonstans, sen kommer man tillbaka. Men vi hoppas ju på att få vara där lite mer. Ja, då älskar New York. Men du, när någon frågar dig så här, var bor ni någonstans? Hur, alltså hur coola känner ni när ni säger så? Alltså, då hallå, alltså, New York. Hallå. Tills frågan alltså, kommer var. Jag känner mig nästan lite deppig. För att det är så här, alla mina polare har köpt lägenhet, vissa har börjat få barn. Ja. Själv är man tattaren alla grande liksom. Men hur bor ni då i New York? För det är ju sjukt dyrt att bo där. Mm. Alltså, det beror på lite. Ibland så bor man hos någon kompis, ibland för det mesta blir det hotell. Mm. Eller hyra okay. lägenhet. Vi fixade så vi hade lägenhet, men sen så insåg vi att vi var där den månaden typ 4 dagar. Och då kände vi att nej, det är bättre att vi kör in på spontana stilen. Är det här allt på grund av en hitlåt som ni bor i New York? I Love It. Vi har ju vårt bolag där borta och är där och skriver och jobbar och ja, kaosar runt. Sen tror jag vi är väldigt envisa och bara så här, lite som med London, vi flyttade dit typ bestämde oss en månad så drog vi dit. Så har det varit konstant med, eller så har det alltid varit med New York, att vi ska dit, det är det enda vi har velat. Oh. Och nu är vi där, fast så inte många där som vi har hittat på saker. Ja, men vi har lite spelningar och grejer, va? Och sen så har det typ, på något sätt så har vi i sista sekund lyckats lösa det. Nu behöver vi inte ljuga lika mycket. Nu har vi spelningar, vilket är bra. Vi fick ju sätta en titel på er i fredags när vi satt och snackade om er. Och vi var så här, vad ska man säga att ni är? Så här, grupp, 2 sångerskor, en DJ-duo, artist. Mm. Vad är Icona Pop? 2 musiker, 2 nördar som håller på med musik. 2 nördande musiker på resa genom livet. Exakt. Som träffade varann alltså 2009 i någon gång i februari och typ skapade ett band dagen efter. Ja, exakt. Men var det så att ni typ på fyllan tänkte vi ska starta ett band tillsammans och så vaknade ni nästa morgon och tänkte jo, vi gör nog det. Alltså lite så var det. Vi träffades och så hängde vi hjärnet hela kvällen och kände verkligen att vi klickade otroligt bra. Så dagen efter så ringde Aina mig och sa att hon var på väg hem till mig med en flaska vin och sin dator. Och så skrev vi vår första låt och sen var vi ett band. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice.